Vi människor är beroende av en rik natur. Den biologiska mångfalden är en resurs för att upprätthålla olika naturnyttor och för att behålla motståndskraften, den så kallade resiliensen, i våra ekosystem. Men också för att säkerställa en handlingsfrihet inför framtida förändringar. Biologisk mångfald är med andra ord en försäkran inför kommande miljöförändringar för att bevara ekosystemens stabilitet och för att upprätthålla så kallade naturnyttor. Men den biologiska mångfalden utarmas i snabb takt. Och globalt är det allt intensivare jordbruket en betydande orsak till minskningen. Att producera maten ekologiskt kan vara gynnsamt för den biologiska mångfalden. Forskningsgenomgångar, främst från Europa, visar att det finns i genomsnitt 30% fler arter och även fler individer av många arter på ekologiska gårdar. Frånvaro av kemisk bekämpning, variation i odlingen och betande djur är faktorer som är gynnsamma för mångfalden och som är vanliga kännetecken för den ekologiska produktionen. Ekologisk produktion bidrar även med naturnyttor som pollinering och biologisk bekämpning av skadegörare. De ekologiska principerna som ligger till grund för ekologisk produktion talar om att efterlikna naturen och förlita sig på ekologiska processer, biologisk mångfald och lokalt anpassade kretslopp istället för att använda skadliga insatsmedel. Effekten av ekologisk produktion på den biologiska mångfalden varierar mellan olika driftsinriktningar. Effekten har visats vara stor i spannmålsodling, vilket antas bero på att konventionell spannmålsodling bedrivs med konstgödsel och återkommande kemiska bekämpningar. Vilda växter och insekter dödas och de täta grödorna är en sämre livsmiljö för många arter. I ekologisk produktion göds växterna till stor del med biologisk kvävefixering med hjälp av baljväxter samt genom tillförsel av organiska gödselmedel, oftast stallgödsel från djurproduktion. Dessutom har en större andel av de ekologiska gårdarna djur som betar och mer odling av gräs och klöver, så kallad vallodling, vilket också är gynnsamt för biologisk mångfald. Ekologisk produktion gynnar organismer i marken som frigör växtnäring vid nedbrytning av växtrester och annat organiskt material. Totalt för gruppen nedbrytare har effekten på artrikedomen visats vara relativt liten. Men för mikroorganismer som bakterier och svampar med flera visar studier att det finns betydligt fler arter och grupper av mikroorganismer på ekologiska gårdar. De är dessutom mer aktiva. Det finns dock en diskussion internationellt och även i Sverige om vad som bäst gynnar den biologiska mångfalden totalt sett. En intensiv produktion med höga skördar där mer mark kan bli över och avsättas i naturreservat. Eller en mer extensiv produktion i form av till exempel ekologiska produktionssystem med större miljöhänsyn och där skördarna blir genomsnittligt mindre. Men fungerar det så i verkligheten att jordbruksmark som sparas får bli naturmark? Och är det möjligt att maximera skördarna på en mindre yta på ett hållbart sätt? Ja, det är frågor att fundera på. Gå in på ekofakta.se för att ta reda på mer.